var det dags för den andra delen av ekvationslösning. Och i det här kapitlet, kapitel 3.11, så blir det alltså att multiplicera och dividera också. Inte endast addition och subtraktion. Men vi börjar helt likadant. Här har jag fyra exempel. Och jag börjar med det första. Målet fortfarande är ju att få x till vänster och allt annat till höger. Så här är ju bara en term som innehåller x. Men på samma sida så finns det där plus 1. Det vill jag bli av med. Det vill säga bakom väggen, motsatt räknesätt, men samma tal annars. Så minus 1. Ta bort 1 från båda sidorna. Till vänster, 1 minus 1 är 0, så kvar blir bara 3x. Så 3x är lika med 10 minus 1 är 9. Här kommer alltså det nya in. Hittills har vi alltid fått att vid det här skedet, x är lika med ett tal. Men nu vet jag inte. Nu är bara en term till vänster, en term till höger, men jag vet fortfarande inte vad x är. Jag vet vad 3x är. 3 stycken x är lika med 9. Hur får man reda på vad 1x är då? 3 stycken är 9. Jag får reda på vad 1 är genom att dividera med 3. Om du tittar på föregående rad, så att få bort plus 1 sätter jag bakom väggen motsatt räknesätt men samma tal. Plus och minus är varandras motsatta räknesätt. Här emellan 3 och x så finns det egentligen ett osynligt gångertecken. Så motsatt räknesätt till 3 gånger är ju att dividera med 3. 3 dividerat med 3 är 1. Så till vänster blir det x. Och till höger 9 dividerat med 3. Som är 3. Så åtta är där. Kan man testa att det stämmer. Lägga in 3 där på x:ets plats. 3 gånger 3 är 9. Och 9 plus 1 är lika med 10. Följande. Här till vänster finns det bara en x-term, ingenting till höger, så börjar man ta bort den här plus 2. Plus 2 får vi genom att ta minus 2 från båda sidorna. Då blir det till vänster ett halvt x kvar. Och till höger 4 minus 2 som är 2. Nu vet jag att ett halvt x är lika med 2. Vad är då ett helt x? Jo, motsatt räknesätt, det vill säga gånger 2. Jag gör den här dubbelt så stor. Ett halvt gånger 2 är 1. Så då vet jag alltså att 1x är lika med 2 gånger 2 är 4. Igen kan du testa. Hälften av 4 det är 2. Och plus 2 är lika med 4. Det stämmer. Här i följande exempel finns det lite flera termer. Du kan ingen skillnad vilken nere du börjar med. Men vi kan göra på samma sätt som vi gjort tidigare. Det vill säga. Flera x till vänster. Färre till höger. Fixa bort de x-termerna från höger sidan först. Det vill säga 2x bort först. Det vill säga väggen. Minus 2x. Då blir det till vänster. 5x minus 2x. Det är 3x kvar. Minus 8 gör jag ingenting åt. 2x minus 2x. Det är 0. Så kvar blir bara minus 20. Kom ihåg det här tecknet. Hör ihop med talet som kommer efter. Sen vill jag ha bort minus 8 från vänster sidan. Den får vi bort genom att sätta plus 2, 8. Lägga till 2, 8 till båda sidorna. Då blir det till vänster 3x minus 8 plus 8. Det blir 0, så 3x kvar. Och till höger minus 20 plus 8, som är minus 12. Och sen igen. 3 stycken x är lika med minus 12. Vad är då 1x? Jo, dividera med 3. 3 dividerat med 3 är 1, så till vänster blir det kvar bara 1x. Och till höger minus 12 dividerat med 3. Som minus 4. Det här sista exemplet är egentligen bara för att visa att vad händer om man skulle ha ett negativt tal framför x. Man gör precis likadant. Här är ett gångertecken emellan. Så bakom väggen motsatt räknesätt. Men det tal som finns här. Alltså minus 3. Om jag dividerar minus 3 med minus 3. Det är ju 1. Så till vänster blir det x. Och till höger 9 dividerat med minus 3. Som är minus 3. Det vill säga du får bort det tal som står framför x, om det är gånger här alltså emellan, genom att ha dividerat med samma tal. Lycka till med den här delen av ekvationslösningen.